Tja, det är jag som är Keo. Jag har en mamma som är underbar på alla sätt och vis. Men det finns en sak med henne som stressar skiten ur mig. Har ni någonsin sett hur långsamt sköldpaddor rör sig? Och ta nu denna film och halvera hastigheten. Och det är fortfarande hästlängder snabbare än hur min mamma skriver på tangentbordet. Mamma, vad gör du för något? Alltså, försöker du ta sönder datorn? Jag tänkte bara fråga Kattis hur hon mår på, här på Facebook-chatten. Alltså, du vet att det går snabbare om du skriver med två fingrar. Ja, men du vet att det är för avancerat för mig. Och varje gång jag ska skriva sms så måste hon påpeka hur snabbt jag skriver. Gud, vad snabbt du skriver. Har du bråttom, eller? Tid är pengar, mamma. Och när jag har granskat andra vuxna, alltså jag måste ju sluta säga vuxna, jag fyller ju 20 år på måndag. Det spelar ingen roll hur gammal jag är, jag kommer ändå fortsätta äta Kinderägg till frukost. Och när jag har granskat andra äldre människors bilder på Facebook och Instagram, så har jag slutat bli förvånad. Jag menar, hur många selfies har man inte sett på pappor i solglasögon underifrån? Och om ni inte alls förstår vad jag pratar om, här kommer en guide på 5 enkla steg. Steg 1. Var 40 plus. Steg 2. Öppna din framkamera och ta en bild. Klar. Steg 3. Lägg upp bilden, antingen överredigerad eller med inga effekter alls på Instagram. Steg 4. Skriv oväsentliga hashtags. Hashtag ensamstående singelmamma. Steg 5. Ladda upp bilden och invänta nu dina 7 likes från släkt och kollegor. Klar. Nej men åh, Roger har gillat. Och jag känner mig också väldigt glad att Twitter domineras av oss just nu. Det vill säga den yngre generationen. 90s bitches. Ja, för jag kan ju bara föreställa mig hur det hade varit om Lotta 44, en deltidsarbetande mamma, hade fått tillgång till Twitter. Jaha, då var det dags för en kopp kaffe. Nej men ojsan hopsan, idag så fuskade man visst med 2 sockerbitar i kaffet. Hashtag busig. Gudrun Skyman vill förbjuda skägg. Fan, nej, det här måste jag dela. Är det här var Sverige är på väg? Är det här som våra skattepengar går till? Dags att hämta barnen från träningen. Live, love, laugh. Hashtag budskap. Alltså vet ni vad? Om det är 13-årsgräns eller vad det är på Facebook, så tycker jag banne mig att man borde införa en 38-årsgräns på Twitter och YouTube. Mamma, är du klar med att skriva till Kattis nu? Jag är strax klar! Ja, okej, då kan jag väl tacka av en så länge. Hörrni, tack snälla för att ni kollade på den här videon. Tyckte ni om den så får ni mer än gärna trycka på tummen upp, för då blir jag jätteglad. Och glöm inte heller att kommentera och prenumerera för att inte missa någon ny video. Och så ses vi nästa vecka. Är ni med på en big bang? Puppeteel, gala do the puppeteel, puppeteel, gala do the puppeteel, puppeteel, gala do the puppeteel. Watch the girl, them a do the puppeteel.